Jag ska beräkna uttryckets värde om a är lika med 2 och b är lika med 3 för det här. Då gör jag parentes. a var 2 och b är 3 så 2 gånger 3 inom parentes i kvadrat. 2 gånger 3 det är 6 så jag får 6 i kvadrat och 6 i kvadrat det är lika med 36.